Titta! Jag köpte en jellybean. Pappa köpte den till mig. Det kostar 1399. Är du galen? Det där var mycket. Okej, nu ska jag försöka åka den här för första gången. Och jag kommer säkert fejla. Taisa musarker. Och det som filmar heter Marco. Sämst, jag kan inte... Okej, nu är det Marco som åker och nu är det Musarker som filmar. Så kör. Det här är hans pennyboard så han kanske inte de... Shit! Pausa videon. Jag ska försöka göra en cool trick här. Kör. Han dansar. Det har gått en minut. Där har han ramlat. Jag ska försöka springa utan att kolla mot det där trädet och inte slå trädet. 3, 2. Jag ska göra samma sak. Inte kom tillbaka. Där kraschade. Nu ska vi försöka springa in i buskarna. Utom kolla. Nu ska han göra det. 3, 2, 1, spring! Markoolio, snygg koja! Visst, ni skär också. Okej, någonting annat snart. Nu va? Ja. Okej, jag ska springa mot någonstans. Jag vet. För utom kolla. Jag kommer följa dig. Shit! Han slog kameran! Okej, pass. Det där med buskarna i den fina kojan. Jag trycker nu. Hej, jag ska försöka göra skärn. Okej. Bing, bing, bing. Oh! Ja, nu ska jag göra en sak till. Det där var en kullerbytta. Hej då. Hej då. Stopp. Vadå? Stopp. Han ska rulla ner för backarna utom collager. Fortsätt bara. Så den här killen är galen. Han ska försöka göra samma sak men galnare. Okej. Vad är det där för fel? Ska jag göra om? Ska jag pausa? Nej, jag ska köra om. Okej, ingenting. Vi hörde ingenting. Titta, kör om. Kullerbytta. Snurr.